Efter klättergrodans mat har jag fattat och förstått, är man blott en källa till irritation. I en klättergrodas liv är det blott en effektiv prestation som räknas utan all fördom. Om man är försynt och snäll är man allt för speciell och får rådet att bli tuff och ta sig ton. Är man därför karsk och gäll utav grodans kvack och gnäll är det en potentiell demonstration. Nå, det sägs att allting snett i sinom tid ska bli förträngt och att bara glada minnen ska bli kvar. Det känns trösterigt och rätt när allt man gör blir helt förvrängt och får duga som en hoppfull kommentar. På hans stolta företag härskar ordning, flit och lag. Är man svag är man en underlig figur. I sin egen stilla håg är han en snitsig pedagog, men jag blir bara låg av detta klätterdjur. Och som han gnor och snor och tror att vår värld är hans kontor med sitt allorstädes lämpliga förnuft. Innan hjärnan går i kvav flyr jag ut ur grodans grav utan känsla av att vara mer än luft. Nå, det sägs att allting snett i sin omtid ska bli förträngt och att bara glada minnen ska bli kvar. Det känns trösterikt och rätt när allting annat tycks befängt och får duga som en hoppfull kommentar. Det får duga som en hoppfull kommentar.